om vi skulle gå vidare, det finns ju andra små saker som kan ställa till problem. Till exempel det här som vi tycker är så självklart, skillnaden på jul och jul. Vi vet när vi pratar om jul som snurrar på bilen och vad vi firar. Och jag tänkte, Lonilla, om du skulle försöka dig på och testa, ska vi se, hur säger du? Ja, det är jul. Mm. Och vilket jul menar du då? När man firar. Ja, nej. Då heter det jul. Jul. Ja, och så talar vi om bilens... Jul. Nej. Jul. Ja, det var rätt. På bilen. Ja, jul på bilen. Ja. Ja, om vi säger, vad firar vi här i Sverige? Vi firar jul. Ja, det kan man tro faktiskt. Om man firar så här, kanske ett däck. Det är bra, Lorna. Ja, det är roligt. Men det är fel. Ska du komma med några av dina enkla förhållningsorder, hur man tänker? Det är ju ett sjungande U man har i början där, alltså jul på bilen. Ett runt U, jul. Men däremot på julafton, den julen man firar, pratar man om det vassa U:et, jul. Jul firar man, jul har man på bilen. Det där är ganska enkelt, som en tumregel också kan man säga, det runda har man så här, jul. Eller det vassa har du så här, visar du i tecknet, det är ett jul. Ja. Jul. Nej, nej. Men det kan vara svårt ibland, ja. För en del detta, alltså. Det kan vara det. Ja, det är väl jättesvårt för vissa, och för oss andra så är det helt självklart jul eller jul. Jag tror inte att vi kommer vidare i det här, alltså. Så enkla saker som jul och jul kan alltså ställa till problem för vissa personer. Vi ska sluta en minut tidigare än vi brukar. Vi tänker lämna våra sista 60 sekunder till Ludmilla här och hennes alldeles speciellt blommiga språk. Varsågod, då tittar du i den kameran och då har du en minut på dig från och med nu. Men, vad ska jag säga då? Titta i kameran då. Ja, då vill jag tacka svenska folket. Ja, och vi tackar Ludmilla och vi tackar Lars som har varit gäster här vid två som en vecka. Då ska vi utreda när använder du två, när använder du flera, och då kommer ni tillbaka bägge två. Tack så mycket. Ja, tack så mycket då. Kan du säga jul? Jul.